Jag gjorde det, precis som du ville. Jag dödade mamma. Håller ni på med? Ge mig den där, den är ju till pizzan imorgon. Här är all information om pi. Kan du inte säga vad det blir istället? Men då lär du ingenting. Men kolla här. Pi är 3,14. Lent nu är det 3,141592 blabla, skitsamma. Det som är viktigt är att den är konstant. Alltså inte förändras. Lyssnar du ens? Ja. Nej. Men det är så tråkigt. Tänkte att vi kunde göra något kul ihop. Bara du och jag. Jaha. Kanske resa någonstans. Paris. Varför det? Hört att det ska vara skitromantiskt. Kolla här. Tur är det tur för 100 000 spänn. För det känns ju som vi är på väg in i något annat. Än att bara vara vänner, menar jag. Tycker du? Du tycker inte om mig på det sättet, eller hur? Dum jag är. Nej, jo. Jo. Jag gillar dig. Jättemycket. Kim Dahlberg. Jag tror inte jag gillar honom längre. Kolla här. Det är hur många boxningsträffar som helst. Han måste vara skitbra. Du vet han är bra, va? Ja, han har på många killar som helst. Men vet du det? Hört det. Och vem? Folk. Folk. Ja, jag är inte i alla fall. Va? Bög alltså. Du är väldigt söt. Vad håller du på med? Stöter du på mig? Var det därför du ljög om Kim? Jag ljög inte. Och när hon kom fram till slutet av den mörka korridoren och just ska ta tag i handtaget så hörde hon det dunsa till där inne som ljudet av en kropp som fallit i golvet. De står helt stilla och lyssnar. Så känner de hur en sval bris drar ut genom dörrspringan och de kan höra ljudet av andetag som liksom väser fram i luften och blir allt starkare. Och starkare. Tills dörren går upp. Men kära någon då. Så farlig är jag väl inte. Det finns mer där uppe. Sätt ugnen på 150 bara och värm i någon kvart. Eller? Ja. Vad tänkte ni hitta på för kul då?
Har Patrik visat dig pingisbordet? Mamma! Jag vet! Ni kan snurra flaskan. Kan ni den leken? Den som snurrar får ge en... Men mamma, kan du gå? Flaskan pekar på. Nej, jag är på. Skitbra idé. Jag lovar att inte väcka er när jag kommer hem med mamma. Hejdå! Ja, men vi måste ha lite andra flaskor här. Kanske i Signex 42. Och då tror du inte jag har druckit det här förut? Klamydia. En gång. Men jag har alltid kondom. Hur fan fick du då? Fick den du? Okej, den som flaskan pekar på ska säga vem den sötaste tjejen i Riverside är. Nej, jag måste fan bli lilla systern. Okej. Den som flaskan pekar på ska hångla med en kille i det här rummet.